Det finns olika principer för att såga upp en stock. Vi ska kort visa hur blocksågning, kvartersågning och genomsågning går till. Vi ska också visa en sågmetod som mycket sällan används i Sverige, men är betydligt vanligare i Kanada. När man bestämmer hur en stock ska sågas utgår man från toppändan. Vid blocksågning bestäms först hur brett blocket ska vara. Därefter ställs stockhyllorna in så att det förutom baken blir plats för en sidobräda på varje sida av blocket. Stockhyllan vid stockens rotända ställs något lägre så att blocket hamnar precis mitt i stocken. När första baken är bortsågad kan resten av sågningen göras utifrån solosågens höjdskalor. Först höjs stocken exempelvis 5 kvartumsteg. 4 steg för sidobrädan, 1 steg för sågspåret. Sedan vänds stocken och höjden ställs till önskad blockbredd, till exempel 6 tum plus sidobrädans tjocklek, till exempel 1 tum plus en kvart tum för sågspåret, tillsammans 7 1/4 tum. Baken och sidobrädan sågas bort och blocket reses. I vanlig blocksågning läggs nu första sågskäret parallellt med stockens centrumlinje, vilket innebär att hyllan vid stockens rotända ställs lägre än den vid toppen. Baken sågas bort och stocken höjs lika många snäpp på varje vev. Genom att hyllorna vevas upp var för sig kan stocken höjas lika mycket på båda ändar trots att stockhyllorna står på olika nivå. När märgen passerats är det dags att vända på det som är kvar av blocket. Nu bestämmer man vilket virke som ska sågas och ställer in båda hyllorna på samma nivå. För slöjd och snickeriämnen används ofta en mycket enkel metod, så kallad genomsågning. Även här läggs första snittet parallellt med centrumlinjen. Sedan skivas stocken upp. Alldeles som när man skivar upp ett block är det lämpligt att vända det som är kvar av stocken när märgen passerats. Det är inte helt ovanligt att även virke för byggnadsändamål produceras så att stockarna skivas upp, skivorna torkas och sen kantas de. Det innebär att man får exakt raka plankor, vilket kan vara bra exempelvis när man sågar plank till golvåsar men även till vanligt resvirke. Det går utmärkt att genomsåga korta bitar av högvärdigt slöjträ. En bred planka och ett ställbart stockstöd är det enda som solosågen behöver kompletteras med. Utan vidare kan man såga upp det värdefullaste slöjträ man kan tänka sig, till exempel bitar av fruktträd. Här sågas en kort bit av rönn. Att köpa sånt här virke är inte lätt. Både hobbysnickare och det mindre professionella snickeriet kan öka värdet av sina produkter på ett dramatiskt sätt genom att använda träslag som är mer eller mindre omöjligt att använda i industriell produktion. Den verkligt kräsne snickaren vill ha kvartersågat virke. Det ger brädor med stående årsringar. Solosågen är som gjord för kvartersågning.
Lägg första sågsnittet mitt i märgen, men såga inte helt igenom stocken. Sluta såga någon centimeter från stockändan. Vrid stocken 90 grader och såga nästa snitt genom märgen. Såga helt igenom och bänd isär kvartarna. Sedan sågas varannan sida av kvartarna. Användning av kvartersågat virke är ytterligare ett exempel på hur småskalig träförädling kan använda råvara som den storskaliga industrin inte kan komma åt. Genom att stocken kan positioneras hur som helst går det utmärkt att göra olika slags specialsågningar med en sovsåg. Det är exempelvis lätt att såga kilar eller koniska bjälkar. En sågmetod som inte alls är vanlig i Sverige, men som ofta används i Kanada, går ut på att lägga sågsnitten parallellt med ytan på stocken. På så sätt undviker man både märg och virket närmast märgen, den så kallade jungfruveden, som är av lägre kvalitet. En del av spillet hamnar alltså i en kil med märg istället för i baken. Den som sågar sitt eget virke kan ofta få ett riktigt högt utbyte av timret. Till att börja med kan längderna anpassas till vad man behöver redan när timret kapas i skogen. Sedan sågas precis de dimensioner och kvaliteter man behöver. Den som börjar såga själv blir också nästan glatt överraskad av de kvaliteter som kommer fram ur det egna timret. En stor del av det virke man sågar själv håller en kvalitet som man nästan aldrig finner i bygghandeln. I sågverken sorteras de högsta kvaliteter ut för försäljning till möbel- och inredningsindustrin. De kvaliteter som säljs till konsument i virkeshandeln är framförallt kvalitetsklass 5, kvinta, och 6, utskott eller byggkvalitet. Kvalitetsklass 1-4, OS, osorterat, betingar mycket höga priser om man överhuvudtaget kan få tag på det. Mellan 20-40% av virket från barrträdstimmer håller OS-kvalitet. Försäljning av de högsta kvaliteter kan ge en intressant extra inkomst för husbehovssågaren som i första hand behöver.